Hej, Palle. Tjena, mannen. Tjenare, mannen. I'm so happy, do you know what... Du spelar någon sorts häst, eller? Nej, jag spelar en kentaurpolis. Okej. Aj. Du köpte en post 97 till ett värde på 10 314 kronor. Och idag så betingar det ett värde på 11 724 261. Jag och Anna ska skilja oss. Du menar att ni ska skilja er igen? Här ska du se. Va? En sak som kan vara värd att veta i sammanhanget. Hon har inga ben. Okej. Vilket katastrofet! Alla pratar skit om er. Alla! Herregud, allt är över. Jag har blivit ombedd att hålla mig gömd inne på kontoret. Jävla mardröm där!